TV presenteras av. Just efter matchen så var jag jäkligt besviken, för jag tycker vi, vi ger bort den. Genom att de får göra förenkla för mål helt enkelt. Vi skjuter nästan 40 skott upp i Umeå och har lägen för att liksom få med oss poäng hem till Västerås. Det, det var lite surt just då, men det är ändå många saker som är positiva som vi kan bygga vidare på. Det ska vi göra här nu inför framtiden. Ja, nu väntar ju Östersund i hemmapremiären. Vad har du för känsla inför det mötet? Ja, men, eh, känslan är bra. Eh, jag tycker det blir roligt att komma hem hit och liksom spela en seriematch igen. Och, och eh, hoppas på, på mycket, mycket folk och verkligen att vi kan sätta ton på att, eh, hur, hur det är att spela här i Västerås i för, för motståndaren. som ska bli grymt inspirerande. Jag tyckte att det var en bra match. Vårt lag spelade bra. We had a lot of shots on that and a lot of scoring chances, and I think it's a good step in the right direction. Obviously, we're upset with the loss, but I think there's a lot of really good things to take away from that game and build off going forward. You score a goal directly. How important is that for you? I mean, yeah, it's obviously, it's important to get, get on the board and get things rolling. Um, it feels good, and uh, you know, we're just going to keep working, keep trying to do the same things, and uh, hopefully next game we'll, we'll get a couple more as a team and, and win. En hemöppnare som kommer upp. Hur känner du kring det? Det är spännande. Jag såg lite av hur publiken var i Björkloven. Jag är fram att se publiken här för hemöppnaren. Förhoppningsvis får vi igång det med vår första reguljära säsong hemma. Jimmy Jansson saknades i för första matchen. Hur ser återkomsten ut för honom där? Nej, men nu har han tränat för fullt och jag hoppas att det inte blir några bakslag så, så jag räknar med, med honom. I övrigt då? Blir det några justeringar eller förändringar? Lite tveksam på Malmström. Han är sjuk idag så vi får se hur det, hur det utvecklar sig. Motståndet då? Jag kan tänka mig att det blir lite annat lag än det ni mötte förra säsongen. Ja, men Det är klart att Östersund kommer hit med ett gott självförtroende. De vann sin första match men fortfarande är det vi som ska göra något. Och vi har ett bra självförtroende och vi går ju för tre poäng helt klart.